Tjenare, tjenare allesammans och välkomna till en nylten serie här, Co-op med Jocke Boy. Nej, det är inte den Jocke Boy, det är Jocke the Man Boy. Cooling. Det är jag. Det är Jocke, ja. Han som jag körde Hunger Games med. Han är rolig. Hej. Hej. Och jag måste snacka med mina subscribers också. Aha. Välkomna till en techigt värld. Ja, techigt är det vi kör alltså. Vem har du med dig? Ja. Även kallad Arvid. Jaha, exakt. En fete. Eller något. Va? Nej, jag vet inte. Det var random. Har du kört Tekkit förut? Jag laddade ner det igår eftermiddag. Men jag har faktiskt lärt mig några grejer, typ tre saker. Det är bra kämpat. Mm, jag vet hur man gör ett batteri. Ska vi göra ett batteri eller? Jag tror inte du kan göra batterien. Nej, men vi startar väl igång som en vanlig Minecraft. Att vi samlar oss mycket trä. Ja. Och sen hittar vi en mysig plats att sova på. Ja, det kan vi göra. Och vi kör utan cheat så vi har recipe mode här bara. Hoppas jag. Ja, det var det. Och man kan göra scrap. Och... Nej, man kunde elda med scrap. Jag är jätteexalterad av det här. Och exalterat är ett ord som jag gillar att använda. Ja, men tech it är roligt där. Tech it är nog jättekul när man lär sig ett, fast det är väldigt avancerat spel. Ja, exakt. Eller, jag kört, inte jätteavancerat, men mycket. Det är svårt att lära sig alla crafting recipes utan till. Ja, exakt. Det är asvårt. Det är ju faktiskt möjligt i vanliga Minecraft, men här är det typ 300 grejer till man kan bygga. Ja, exakt. Och det mesta man bygger är ju så här steg för steg, att du måste bygga en sån grej som du bygger in i en annan grej, i en annan grej, i en annan grej. Och sen är det klart. Ja. Ungefär. Det är det som är så jobbigt. Mm. Det är som man brukar vilja använda cheat mode till också. Ja, exakt. Cheat, man har steg. Ja, typ 14 steg. Ja, typ. Men nej, vi kommer inte använda det. Inte när vi spelar in i alla fall. Nej, shit. Sen offline då, du har kört nej. Off-cam till och med. Kommer vi köra någonting off-cam? Nej. Och lite kanske så här farming-grejer. För det är ju tråkigt att kolla på om vi springer runt i ett gruvschakt i 2 timmar. Ja, exakt. Men ska vi berätta om vår plan med hur vi ska bo? Som mest jag har planerat. Ja, det kan du berätta. Det finns ju en liten grej i Tekkit och i Philby som heter Core. Det är en maskin som gräver ett fyrkantigt hål rätt ner i marken. Och till en början tänkte vi, tills vi skaffar en Core, så tänkte vi att vi skulle bo i en grotta, alternativt litet hus. Du kan ha några små maskiner. Och sen när vi har en Core så ska vi låta den gräva typ ner till bedrock. Och sen ska vi då bygga våningar där så vi kan ha olika så här maskinvåningar. Typ. Det blir fint. Det blir nog jättefint. Kan vi hoppas på i alla fall. Ja, exakt. Och det var allt för det här avsnittet. Nej, jag bara ska. Arvid, det blir ett kort avsnitt. Ja, det blir ett väldigt kort avsnitt. Du, jag fixar lite stentools åt dig. Ja, vad bra. Jag ska göra det. Har du det? Nej. Ja, du ska det. Ja, jag kommer om typ 2 sekunder. Jag ska bara ner här i ett hål. Men jag kanske också vill fixa den här. Får du inte. Det fightar. Kommer du ihåg din kompis Henka som var väldigt fixerad vid olika hål? Ja, ja, det kommer jag ihåg. Jag blev rädd. Du blev rädd? Ja. Kan jag förstå. Ja. Han är lite läskig. Nej, han är schysst. Ja. Ja, det är han säkert. Han skrämde mig. Och du bara skrattar. Ja, men det. Oj, det laggade lite för mig. På servern. Nej, det är ganska dåligt till och med. Att det laggar. Laggar servern? Ja, det blev lite så här fördröjning. Jag tog bort ett block och sen respawnade, vet du. Det var jobbigt. Mm. Jag hittade lite kol här nere direkt. Och kol är något som är väldigt viktigt i Tekkit, har jag fattat. Ja, alla maskiner drivs ju bra typ. Mm, eller i alla fall de första maskinerna. Förutom Redstone Engine, den drivs av ingenting. Jag gillar sådana maskiner. Det är en spak bredvid eller något. Ja. Så får jag en energi. Det är asnice. Men de är inte så snabba. Nej, fast den gör så där den gör väldigt snabbt ändå. Alltså den där kolven åker fram och tillbaka. Misstolka inte. Ja, det är sant. Arvid, tänkte du på nu? Jag tänkte på de här
popcornpåsarna man kan köpa av Estrella, vet du. Okej. Det var lite random. Jo, det var det faktiskt. Och kolven åker fram och tillbaka eller? Ja, och in och ut. In och ut. det här blir inte barnvänligt. Ja, om någon vet vad vi snackar om, skriv i kommentarerna. Nej, det gör ni inte. Jag måste få reda på vad Arvid menar. Ja, och kom ihåg att det var popcorn jag pratade om. Men vad var det med Estrella chipsen då? Nej, det var påhittat. Nu ringde min timer som jag satte för typ en timme sedan. ska vi sätta en timer nu jag då? Jag satte en timer på 15 minuter, så när den ringer så har vi spelat in över ett avsnitt. Det är inte bra. Okay. Men det duger. Det duger, ja. Du ska kom till mig så ska du få lite fina saker. Om jag vet vart du är. Jag står vid ditt crafting table som du byggde. Byggde jag ens? Ja, det gör du. Jag sitter äpple här, jag måste ta... Åh, det äpplet till. Jag bygger en kniv åt dig också. Oh! Är det bara en stick och en... Nej, det säger jag inte. Okay. Får du kolla på min video. Jaha. Det kan bli ledsen då. Ja, förlåt. Jag vill veta. Ja, jag vet att du vill. Jo, men jag kan ju bara söka på den. Ja. Fast det får du inte. Men jag har lagt massa grejer där vid ditt crafting table. Gå och ta dem nu. Ja, men jag vet inte vart det är. Det är här borta. Kom hit. Nej, det där äpplet är mitt. Jag är i ryggen på det. Ja, där. Vart? Ah, kniv där. Ja, kolla, det är ascoolt. Nu ska jag kasta den. Akta, jag ska kasta den på trädet där. Kolla. Yay. Det är ascoolt. Jag älskar de här knivarna. Jag kan liksom hugga så här bara. Här ligger allting bakom. Oh, tack. Yay, massa grejer. Vilken kniv. Stone knife. De är coola. Är inte jag på svärd också? Ja, jag hade inte mer sten. Jag hade bara en sten till. Men alltså såna här knivar, om man har 4-5 stycken, det äger. Du kan döda en mobb, bara stå så här och spamma. För i täcket grejerna åker ju ner liksom i hotbaren. Om du har en likadan typ. Hotbaren är ju aldrig tom. Ja, exakt. Det är väldigt nice tycker jag. Ja, fast det kan ändå vara trädligt liksom om man inte vill ha något verktyg att slå med. Om man vill slå med fisten. Om du förstår vad jag menar. Jo, men jag tror inte det blir så. Jag tror det blir bara... Du, det börjar bli om natt. Om man har en likadan. Oh, kört. Men om man har en likadan då? Är det så? Om man har två likadana pickaxes i väskan, då kommer nästa upp. Ett får, jag ska döda fåret. Ja, det måste du göra, döda 2-3 stycken. Jag gör en sån här tree tap. Åt oss var nu. Du vet vad det är. Okej. Okay. Ja, jag kan behöva den här borta, jag ser en sån här grej. Tree tap har man för att få så här. Gummi. Ja, koda tänkte jag säga, men det är fel. Jag hittade sånt träd här med en sån där grej på. Och två grejer. Slå sönder löven så vi får en sån, så kan vi ha en sån farm hemma. Men jag behöver en sån där tree trap. Ja, jag kommer. Jag står där bredvid. Skit, bakom. Spring, här. Ja. Här borta såg jag. Här får du. Får jag sån? Ja, tack. Du räddade min dag. Jag går ner och slaktar det här fåret. Gör det. Jag har en ull här. Visst är de ganska awesome, de här knivarna? Ja, faktiskt. Man kan ju hitta ett får. Ja. Hur många ull hade du, sa du? Ett. Ett också. Snart två. Bra, vi samlar ihop så vi har till två sängar. Så kan vi skippa natten om vi vill. Skit, jag körde upp kniven i trädet. Aj. Kom en spindel hög med löven. Spindel. Du, vi kanske ska gräva ner oss i ett hål. Oh, en ko. Jag har bara två ull. Ja, jag har tre ull. Vi måste hitta ett fåras till. Jag ser ett. Jag ser ett får. Attack! Oh, jag fick en beef också. Sådana tre. Vi har hittat en grotta vi kan bo i här nu. Nej, jag tog! Va? Hela zombie! Hur kunde han döda mig? Nu är det ju kört. Du får inte dö. Spånar du på samma ställe? Jag gillar inte zombies. Ja, där borta i skogen spånar jag. Ja. Hittar du tillbaka till dina grejer så kan jag eskortera dig dit. Jag hoppas det. Jag ska bara... Det känns som att jag... Förra serien vi startade som du kanske skulle radera. Den... Ja. Då dog jag direkt.
Var det jag som dödade det? Där fick jag FPS-dropp till noll. Det var skumt. Ofta. Eller det gick inte ner till noll, men det gick ner till typ 10. Fast det är ju ändå 40 mods här. Ser du? Ja, exakt. 41 nu. Nej, det är mer förresten. Det är mycket. Det är 50 till nu. Där sprängdes skiten. Min kniv är borta. Jag ska bygga en ny åt det. Bunken. Min. Jag ser det. Vart är du då? Där. Kom. Den här vägen. Har du alla dina grejer? Ja. Då går vi upp här uppe. Jag måste trä. Jag måste kurr. Mm, men de sparar vi. De ska vi breeda. Okej. Okay. Ta lite kol här. Ja, jag har 11 kol. Än så länge. Nej, jag tror inte man kan breeda dem i täcket. Jo, det måste man väl kunna. Den uppdatering. Så här, ge vete tänker jag. Så de får på banan. Nej, det går inte runt. Inte. Okej. Okay. Var jag tveksam, men jag tror inte det. Nej. Nej, vi får hoppas att man kan. Man kan inte göra. De kan inte få barn i alla fall runt. Ja, då blir det svårt att breeda dem då. Jag tror att det är just det de ska få då. Ja, exakt. Så nu ska jag göra lite plankor. Ska göra lite fint här uppe då. Vi har 2 crafting tables. Det är bra kämpat. Mm. Jag gör en. Jag vill också. Jag gör en liten dörr. Bygger du för där uppe eller? Ja. Nu är det nu kört. Det är noll. Det är fint här uppe. Jag bygger en kniv åt dig. Ja. Där. Jag kan gissa hur man där, gör. Den ligger här. Den sitter i väggen. Någonstans. Jag tog den vägen. Hur var det du gjorde? Har du kniven? Nej. Nej, jag har den i min inventory. Där. Hallå, hur... Det är en yrkeshemlighet. Stone knife. Aha, du lägger åt sidan så. Jag la den stenen uppåt, ja, gjorde jag. Ja, det funkar inte. Men då gick den. Så man måste lägga åt sidan alltså. Ah. Fast man kan inte stärka dem. Ja, fast ja, det funkar ändå. Alltså, jag älskar de där knivarna. Vad händer nu? Båda mina knivar kastades iväg. Ja, men det blir så om du håller in. Har du 2 knivar? Ja, du fick ju en av mig. Jag gjorde en egen också. Men det försvann. Ja, men du har den någonstans, tror jag. Ja, nu har jag det laggar lite, så den faktiskt. Vad var det jag skulle göra? Men nu är jag bara en igen. Okej. Du kastar väl iväg den andra? Kanske. Jag gör en liten ugn här. Ja, det är fint. Så gör jag lite trappor också. Nej, jag hade inte råd att bygga trappor. Ska vi typ gå ner och mina kanske snart? Kan vi göra typ nu? Alltså? Börja gräva en gång neråt. Hur mycket trä har du? Jag har massvis av trä. Det kan regna trä på dig. Ja. Nej, ice, lite kasta, det är ont. Mycket bra. Jag kan göra så, jag kan göra typ en halv stack stegar. Det är bra. Jag skulle stegar till ner till grottan, tänker du? Gud, det är väldigt fördröjning för mig faktiskt. Till den här servern. Min. Nej, det är ganska dåligt till och med. Det är ganska dåligt. Då är det rätt. Ja, jag vet. Oh, vad är det där? Det måste jag kolla. Det var något mysigt. Det var något mysigt. Jag vet inte. 48 stegar fick jag. Kolla. Jag vet inte vad det är. Vad gör man med dem? Det är några pinnar, 2 stycken. Jag skjuter där. Vänta, kika på dem. Crop. Jo, men det är inte crop, någon så här typ gröda. Kanske är något att odla saker på. Eller något. Crop. Vi ska se, vad använder man det till? Kolla crop, upp på wiki. Crop marathon. Maskinblock och sen 5 crop. 2 circuit. Och en kista. Så får man en speciell grej. Bygg en sån. Nej, det kan vi inte. Inte än. Nej, inte än. Det här då, crop naslysier. Nej, ingen aning.
Men du sa att det var bra. Sa du inte, nej, det här var bra? Ja, men det kanske var bra. Jag vet inte. Nu har jag fått två knivar igen, vad är 17 average? Ja, jag tror jag är fördröjning på servern lite. Den ligger i Hudiksvall liksom, man vet inte hur de är där uppe. Nej, den här ligger på min dator. Jag tror du körde på din. Ah, du tänker så. Oh, jag har så här marble här nere vid nu. Och du ska inte hoppa ner för då byter du benen. Nej, man får inte XP för kol, vad sorgligt det. Jag kommer ihåg den här tiden när man inte fick XP för mining-grejer. Det var en mörk tid i våra liv. Kan man göra något kul av marble? Du kan göra väldigt snygga block av dem. Jag tar några marble så kan du göra några väldigt snygga block och bygga med. Ja, det kan jag. Det blir fint. Det kanske låter gott, ja. Det låter gott, ja. Jag har faktiskt ett citat, det var inte bra. Nu får vi copyright på oss. Skit också. Ska se. Vad är det för citat då? Andra youtuber. Du, det har gått ett avsnitt alldeles strax här om typ 3 minuter. 1 minut menar jag. Ja, ofta. Det går snabbt alltså. Ska vi... Vi får typ... Ja, det går snabbt på ett avsnitt. Och vi hoppas att det går lika snabbt för er att titta på dem. Tyvärr går det inte lika snabbt att ladda upp dem, för då skulle vi ladda upp typ hela tiden. Om vi hade ett internet som var outtömligt. Men nu kör vi på mobila bredband båda två, vilket inte är bra. Nej, det är lite synd. Hej, skaffa en säng. Kom upp hit med en säng. är du min mamma? Jag har bara trihjul. Du var ju... Ja, men jag har gjort en säng till mig, men du måste ha en säng till dig. Då kan vi börja med... Vi lägger dem som en dubbelsäng, va? Det är ju varmast så. Det är fint. Ska vi lägga dem som dubbelsäng, tycker du? Gör lite roliga... Annars lägger vi typ en kista mellan. Nej, vi ska lägga. Kan vi inte ha en kista mellan med maten? Jag vill sova bredvid dig. Men jag vill inte sova bredvid dig, nej. Jo, men du får lägga dem vart du vill. Jag lägger en och en kista här bredvid. Så du kan ha mat. You can only matkista. Sleep at night. Och här random kista. Vad tråkigt då. Vad blir dag? Yay, dag! Ja. Kossor! Ja, men det var väl allt vi hade att säga i det här avsnittet då. Så ha det så bra till nästa avsnitt. Så hörs vi då. Ni får inte glömma att om ni gillar videon. Vilket ni kanske inte gjorde, men... Ja. Det är ni måste gilla ändå. Det är coolt, det är inne. Jogscast kör Tech It. Kom igen, ge dig en like. Exactly. För att Jogscast kör Tech It. Ja. Och för att vi kör på mobila internet. Det är perfekt mål. Ja, det är alltid som du behöver. Ja. Jo, men vi säger så små... alla tittare. Jag höll på att säga små pojkar. Ja. Så hörs vi snart. Hej då. Ja. Hej då.